Ja, jag har ju haft lite tur då. Vi pratade lite om det innan här. Att jag plockade faktiskt ut alla mina pengar i december av en liten slump. Så att jag sitter väldigt lugnt ner i båten just nu. Har faktiskt börjat investera lite igen. Men väldigt, väldigt lugnt. Och vad, när du ändå går in på börsen, vad är det du letar efter? Eller vad är det för typ av bolag? Nej, men jag ska erkänna att det är mycket det här med att jag tycker att det ska vara spännande och nytt. Men framförallt så har jag ju faktiskt experter som hjälper mig, så jag kan inte säga att jag är ett proffs själv. Du bygger ju också bolag. Det har varit en exploderande efterfrågan efter pandemin. Vi närmar oss en lågkonjunktur. Är det något som du märker av? Jag har inte börjat märka det ordentligt än, men jag märker att vissa företag satsar extra mycket just nu och vissa är lite mer försiktiga. Men jag tror fortfarande att rätt produkter och rätt tjänster kommer fortfarande gå att sälja. Om vi bortser från börsen så bygger du också bolag och investerar i bolag. Jag vet att du har investerat i TechBuddy. Hur går det för dem? Ja, men det går bra. Tahero som jag träffade precis, han skickar bara bra siffror hela tiden. Så jag är väldigt nöjd med min investering där och har faktiskt lagt in lite mer pengar. Hur stor del av TechBuddy pratar vi om? Det vill jag inte säga. Men när du går in i bolag, hur tänker du när du investerar? Ja, men jag är ju som sagt ingen expert på det här och jag är faktiskt väldigt ny. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att de personerna som driver företaget framåt, det är liksom där jag lägger min största magkänsla. Men också att jag gärna ska kunna hjälpa till att faktiskt marknadsföra det. Så att jag liksom både kan gå in med pengar men också att hjälpa till med marknadsföringen. Och hur ser du på att investera i eller gå in i bolag som är noterade versus onoterade? Ja, men där är det ju också ifall att jag känner en magkänsla, att jag känner att ja, men det här känns verkligen rätt. Då spelar det inte så stor roll för mig faktiskt.